Hallå och välkomna! Nu är det dags för avsnitt 3. Och idag är du också framför kameran och inte bakom kameran. Nej, det kan nu vara kul. Nu har vi Pontus här som filmar. Jajamän. Så att, ja. Vi försöker lägga igenom allt som vi har gjort här. Det är ju hänt mycket med bilen, fast det syns ju kanske inte så mycket. Men det är mycket tanke sådär som måste... Ja, det måste ju, du måste ju marinera in allt. Alltså man kommer på idéer under resan. Och så blir det, alltså, man måste börja på, någonstans lite. Sen kommer man på idéer i idéerna också. Jag tror många känner igen sig där faktiskt. Och det, alltså det är ju fint om man ska göra saker, då kan man göra om det. Men just med karossen vill man kanske inte göra om för mycket, för då blir det jobbigt till slut. Precis. Men vi kan ju se lite grann här hur det ser ut hittills då. Sist vi filmade så hade jag ju bara breddat bilen och så bara lagt den liksom på så att den... ungefär, ja, bara lagt på den. Men nu har jag mätt in så att den är där exakt där jag vill ha den. Då, och sen har jag ju börjat här med att, det var ju också många så här, också en utav alla tankegrejer om hur jag skulle göra med rutan, för att brädan börjar ju här bak, eller här fram blir det rättare sagt, och slutar här. Medan Amazon-rutan började här någonstans. Så du hade hela instrumentbrädan varit dold och gömd. Det är jättesvårt att få till det. Och flytta fram bilen, det har jag gjort lite grann, flytta fram mycket, det är svårt att få till proportionerna. Och i och med att jag har breddat den och allting så ville jag någonstans luta framrutan lite grann, eller avstolparna, för att den inte ska, dels inte ska se så breddad ut och dels för att, ja, man ska försöka få till det här lite bättre med brädan och allt. Det jag har gjort det då är att jag har kopplat upp, vill man det här nu eller? Man ser. Jag har kapat upp, det är också en grej hur jag skulle göra, skulle jag kapa rakt igenom och försöka ha allting löst och få ihop det, det vill jag inte göra. Så att jag kapade ut en bit här och sen kapade upp liksom förstärkningen bak och så bara böjde fram avstolpen helt enkelt. Så tog jag en bit från ett annat tak här och fick ihop och målda in, så att nu är det liksom som ett flow här. Så som det är. Jag får rätt böj liksom. Rätt alltså. Böj så som jag vill ha det. Och sen har jag även lagt in en bit här då, för att i och med att jag böjde fram A-stolpen så kom ju slutet på rutan högre upp. Och det passar ju inte med linjen på bilen. Så då fick jag förlänga den här, hur många centimeter nu var det vet jag inte. Så att rutan blir större och så att den kommer där så att liksom linjen passar som det ska vara helt enkelt. Och det är även bra för det blir rutan större och det blir lite mer modernt stil på det och känsla på det. Så det är ju det vi vill ha helt enkelt då. Ja, det är ju det du är ute efter. För att hade du bara kapat rakt över taket, det såg jag väldigt många skrev att du skulle göra. Men ja, det kan du göra. Men då hade du fått den här böjningen och hela karossen hade sett stor. Jag tror att det är konstigt. Ja, precis. Du vill ju få en modern känsla. Mm. Och det är ju ingen ruta som har den här 90-graders vinkeln nästan. Så det blev faktiskt, jag är imponerad för att du fick till det jäkligt bra att du breddade den plus så. Så om kameramannen går dit bort och ställer sig så man ser profilen ordentligt, så ser man ju faktiskt att du, jag tycker i alla fall det, och många andra som har varit på besök, att du ändå får till det. Där ser ni då att det blir lite mer modernstyrk. Ja, för om man, den gamla gick, jag tror den är framflyttad 9 cm, så jag tror det är ja, typ här någonstans är original då. Så ja, att man kan där. Ju jag kan liksom böja den här tumstocken här. Ja, typ där någonstans. Så kanske är original. Ja, det hade blivit så typ. Så att det är rätt stor skillnad. Samtidigt tycker jag det blir rätt bra för att klart, om du ställer en Amazon jämte en original då kommer du se jävla vad den lutar. Men om du inte har den jämte och inte tänker på det så tycker jag att det blir bra. Så att det är jag faktiskt nöjd över. Och sen var det ju, det är mycket annat som tillkommer när jag breddar karossen. För att taket går ju... Det är ju lite format, lite väl, så om man säger, format så. Mm. Och kapar jag i den och breddar den, då går ju båda bitarna liksom lite så att de möts. Ni förstår vad jag menar. Ja. Och då är det svårt att få till det där snyggt. Så det hade jag som tur också av samma tak då, som bland annat en skrot Amazon. Tog jag mittenbiten här. Och så sträckte jag lite på plåten här. Och på andra sidan, för att, och även här fram då, för att få den här böjen som är... rutböjen och få den lite sträcka lite på den för att försöka matcha med konturen som är på taket. Så den fick jag in där, så du är också rätt nöjd med det.
Så att min plan är ju att försöka få... Jag pratade ju i förra avsnittet mycket om att jag ska ha bur och grejer och allt sånt där. Det ska jag ha såklart. Men jag har ändrat om lite grann i tankesättet. För jag vill nog punkta ihop allt på utsidan först. Så jag ser hur det ska sitta. Så jag inte behöver göra några stora ändringar. Innan jag börjar med att kapa upp och bygga bur. Och verkligen fästa karossen där den ska vara. För då är det lite grann nästan för sent att ändra. För det är mycket som kan man tycka. Men det är så bra så kanske det ser... jättedumt upp när man kommer 5 steg längre fram. Då är det gött att inte ha karossen fast riktigt utan bara kunna ändra på det utan att behöva kapa upp massa rör och grejer, burar och sånt där som man har gjort. Så att jag har faktiskt ändrat om lite i tankesättet där. Att jag börjar med bara få en mocka på utsidan hur den ska se ut så att jag är nöjd. Sen då spränger jag så här bilden igen och gör det riktigt då med fästaren och med bur och allt sånt där. Så att det är min tanke. För vi sa ju det att nästa avsnitt ska ju egentligen besiktningsmannen för SFR vara med. Och han vill ju vara med, det vill ju vi med för han är ju jätteduktig på allt sånt där. Men vi får ta han lite längre fram här när jag faktiskt gör buren på riktigt. Och ska göra så att han får vara med och förklara och lite sånt där. Så att tar vi med alla frågor. Vi tar det längre fram i vår här. Ja, jag börjar med det som sagt. Trösklar. Ja, vi börjar med, jag är inte klar med taket än, eller? Ja. Jag har glömt det viktigaste. Jajamän. Ja. Nej, men om man kollar här på det så är det ju ett stort hål här. Och det var ju också en tanke då som jag hade. För att, i och med att den är breddad här 10 cm och taket är nog ganska platt. Om man ska lägga i en bit där, en remsa som är på 10 cm, det är ju inte jättelätt. Det är klart det går, men... Jag hade nog fått till det så bra för det är lätt att det blir burigt och då kanske man får lägga väldigt mycket tid på att få det rakt utan att behöva spackla så mycket. Alternativt var jag om man använder sig av den här kanten här och gjort en större bit och en helt ny bit och lagt så att man lägger skarven här. Det här har nog blivit bättre men det är nog ett jättejobb. Och samtidigt vill man ha lite modern känsla så då börjar jag snegla lite grann på takluckan såklart för det är ju fränt. För det är ju alltid sedan ungdomen att man hade en tiltad lucka. Liksom. Det var ju standard när man hade exakt. Sänkt bil och så en tiltad lucka. Då. Och då såg jag, har ju haft jättemånga Mini Coopers och det är ju älskade bilarna. Och den har ju, jag tänkte, fan den har ju en nästan samma form på taket. Och den har ju dessutom dubbla glasrutor som tiltar upp båda två. Vilket är fränt gånger två. Så att då letade jag efter en sån bil. Och lyckades hitta en som har som faktiskt takluckan har pajat på så har läckt in vatten i bilen och så bränns styrenet där så bilen är ju trasig liksom tänkte jag, men där fick jag den bilen så den köpte jag och tog takluckan så jag skar ut liksom en bit av taket här just det jag behöver för att fästa takluckan, för här inuti sitter det skenor med gänger i som takluckan fästs uppemot. Och så är den gummilisten och allting går rätt form. Så att jag kände ändå att det var värt att göra det här. För att få på den. Så nu har jag bara kapat upp den och skruvat fast den här på ett ställe jag vill ha den på ett ungefär då. Och takluckan har vi här borta. Ja, det blir ju, alltså när du fick dit det, tycker jag ser riktigt gott ut. Sen ja, det kommer bra. På ordentligt, ja. Men just det första handbruket. Det här är det jag menar, att båda tiltar upp, jag tycker det är så fränt. De går upp, jag båda två så. Och sen kan ju den främre luckan åka bakåt då, om man fortsätter skruva så den går här bak. Så det är ju som riktigt, det är ju en riktig taklucka. Och sådana här gardiner och allting. Och dessutom så är det inte bara det att jag, alltså många kommer säkert säga så, men varför köpte du inte en sån här på skroten bara? För det kunde jag gjort billigare. Mm. Men jag fick med allting, motorn, kontrollpanelen, taket liksom, som man kunde koppla ur. Och innertaket och allting som jag kan använda för då kommer det här se bra ut, kommer vara enklare att få till det där än att försöka bygga något eget och krångla, utan då kan man utgå från detta och komplettera och bygga vidare. Spara lite tid. Och den här är så pass bra för den har ju dränering och allting inbyggt, så det enda man behöver göra i teorin då är att göra dräneringshål från alla hörn ut från bilen då och bara se till att den är tätare ordentligt mot den gummilisten. Så att det, jag tror till och med att det här är mindre jobb än att jag skulle lappa taket och försöka få ihop det. Ja. Det har ändå bara varit ett platt tak. Exakt. Och en till grej med att vi ska försöka få en lite modern Amazon. Så, den har ju faktiskt den linjen för början i taket. Som går här.
och så viker den av här och så går den dit. Så det ser nästan ut som ett som att det fattas en liten en glastak där liksom lite ja exakt. Jag tycker ja, men det blir snyggt i alla fall. Så det här blir lite i mitt huvud då, lite modern touch av det. Och så fortsätter istället för att den kanten den falsningen ska fortsätta ditåt så har jag ju använt den och byggt den så att den går fortsätter hit så att den bara går rakt så ser det ut så lite grann som kanske ja lite railsaktigt så här. Jag vet inte. Den är ju väldigt snygg den. Det är ju det här jag menar med att man ska låta det marineras in när man gör saker för annars ska man bara komma bort skiten och så bygga på och sen tänker man fan kanske det var snyggt den ändå. Ja. Men då är det för sent för du kan ju inte eller för sent men det är mycket mer jobb att sätta på den och koppla bort den. Mm. Och sådär. Så att ja, taket börjar jag bli rätt nöjd med. Nu är det lite här bak som jag har kvar då. Kan vi gå bak här och kolla. Här är väl en liten bit som jag får lappa. Men det tror jag faktiskt att jag gör så att jag tar en hel bit. Och som typ kanske härifrån till hit. För här där plåten är falsad så är den mycket starkare än vad den är här ute som ni ser. För här är den väldigt så här. Så att det är mindre chans att det slår sig här inne än vad det är här. Så jag tror ändå att det är bättre att köra en hel bit. Vi får se, jag har inte bestämt mig än. Och ja, nu fortsätter vi här tillbaka. Varför har jag två sådana här? Magisten. Ja, det var det. Småmän och mätmän. Ja, precis. Den man bryter av en hammare nu bara. Ja. Som svull och den satt där, eller? Skitsamma. en annan stor fråga är ju glasrutorna. Och köpa plana rutor allt, det går att göra. Det kan man åka till en glasmästare och skära ut och så härdat glas och allt. Det är lugnt. Men så fort det här ruta är liksom välvd som vindrutan och bakrutan och allt sånt där. Då är det ju lite krångligare. Nu får man ju antingen hitta en ruta som finns befintlig som man kan använda sig av. Eller som jag ska göra fram då, göra en mall och skicka iväg till ett företag i Finland som ja, gör ett specialruta till mig då. Mm. De kostar ju hur mycket som helst men... Ja, alternativet är att man får ha en annan ruta, men jag hittar liksom ingen som jag tycker är bra, för de moderna vindrutorna är liksom fyrkantiga och det hade inte sett bra ut. Men bak lyckades jag faktiskt hitta en som var, jag tyckte passade bra, som var lite en sån här modern stuk, som hade lite samma form som Amazon-rutan. Mm. Och jag ska hämta den, jag ska hämta den rutan. Ja, för det är ju också rätt svårt att hitta. För när man kollar runt lite på nya moderna bilar så är de ju väldigt kurvade eller för små eller för alltså... Ja, men det är fyrkantiga eller för stora eller så den här var. Ja. Jag ska inte säga vad det, om någon kan gissa var den kommer ifrån. Jag tror genuint att ingen kan gissa var den här kommer ifrån bil. Så det är så. Ska vi ge ett pris till den så gissar jag rätt först? Ja, vi kan ta bort tejpen så får någon gissa. Alltså det, jag tror att... Men... Som sagt, den här är ganska låg. För de rutorna vi hittat har varit ganska höga och framförallt för breda. Så att den här passade väldigt, väldigt precis så som vi vill ha den. Ja, du kan vi sätta dit. Nej, ja, vi kan, om du tar den så kan vi lägga den mot bara. Ja, det kan vi skicka. Skickar vi lite stickers till den så gissar det först. Ja, jag tror genuint att ingen kommer gissa vad detta är. Om någon gissar vad detta är för ruta så... Ja, de får ett pris. Det är en sån löjlig bil var det kommer ifrån, va? Men det är det som är det roliga med det. Ja. Att man hittar lite så här egna... Ja, exakt. Tricks. Och sådär. Så den håller jag på med nu då. Vad är tanken? Alltså, ska du ha splittad lucka eller vad... Nej, min tanke här nu är att köra en hel lucka faktiskt. Det är också en grej som många kommer tycka ja, det ska ju vara delat, men jag tror att det blir godare med hel, för då kan jag använda mig av gångjärnen från antingen en V70 baklucka eller från kanske Audi som satt på, så man har liksom dolda gångjärn. Det här är bara så länge då, så att man har liksom en stabil ram och sen gör den helt. Ja, så de här försvinner? Ja, de ska bort, ja, så jag ska dölja dem. Det blir också modernt. Ja, så att det blir nog en hel lucka där. Ja. Blir det. Ja, så tanken är då att ha en hel lucka helt enkelt då. Så jag fortfarande är inte helt hundra med om det kommer se bra ut. Men jag har letat så mycket efter bakrutor och jag vill ändå ha samma form. Jag vill inte ha en planruta.
För det kommer se dumt ut. Och så, allt handlar om att försöka få det. Ska inte se så breddad ut. Man ska försöka få allting och matcha ihop. Så att jag tror att det här kommer funka. Men funkar det inte så gör jag om det bara. Ja. Men som sagt, en hel lucka. Jag har till och med gjort plåten för den. Så att jag ska kapa ut här där rutan går. Och få på den och bygga ram. Och så men, kommer det superbra. Men då tar du bort det här med och så. Utan det blir bara rak. Ja, jag har gjort en liten test här då. Den blir ju rätt rak här. Så är det ju original med att den är rak och sen böjs den. Så jag ska ju bygga ihop den här. Och så ha som en liten ankstjärt ut. Eller vad man kallar det. Något sånt här. Ja, nu vet jag inte hur det är så någonstans. Så att den liksom går ut lite grann. Och bara en liten touch där. Så ska den följa kanske linjen. Följa linjen från rutan upp till vingen där då. Något sånt där är min tanke. Och sen får vi se hur vi ska få till det här. Det kommer ju vara lite att den liksom fejdar ut här också här på något sätt. Man kan ju bygga ut över rutan och så kanske då. Ja, vi får se där hur dit kommer jag nog. Ja, ja. Slut också. Ja, det är ju lite jobb. Ja, så att det går ju att göra den här ramen. Och den är ju en enkel ram, men den tar rätt lång tid att göra. För den ska ju, dels ska den följa rutan 100%. Och sen ska den är böjd både åt det hållet och åt... Så blir det då. Sen är det böjd åt båda hållen. Så nu passar rutan perfekt emot det. Så att man har en bra bas att börja med. Som man kan jobba efter. Så man inte behöver ha på rutan fram och tillbaka hela tiden. Ja, så då kommer den gå sönder direkt. Ja. Så att ja, nej, men jag jobbar på lite. Så får vi se hur långt vi kommer med detta. Det blir bra. Lite att lära sig, ja, men jag hade inte gjort det bättre själv. Vad menar du? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Nej, men det blir bra. Som sagt. Man får ju ta en sak i taget och försöka få det typ man vill. Så att när jag är klar med bakluckan här nu. Jag ska ju göra ramen och sen har jag gjort en plåt som ska sitta här. Och så bygga så att det blir som en hel baklucka. Så när jag känner att jag är klar med den. Klar med alltså punkter alltså så jag vet hur det ser ut. Då går jag över till fram då och jag ska visa. Det kommer nog bli rätt schysst med
hela bakningen och fått ihop det liksom. Ja. Men det kommer ju behöva göra om några gånger hit och dit. Och ja, men det blir ju så liksom. Testa och ja. Fixa och dona. Och. Det tar ju, en liten jävla plåt kan ta 2 timmar att göra. Ja, en hel dag kan det ta. Ja, ibland. Ja, men så är det. Det är ju inte du lär ju dig ju fortfarande. Ja, ja. Nej, men nästa steg är ju här då. Och framförallt få ihop de här och göra en plåt som följer så att det går som gamla linjen och så att det följer så här snyggt till andra sidan. Så att den här är lite mer stabil, för just den är den fortfarande lite ja. Ranglig om man säger så. Och sen är ju det svåraste, tror jag, är ju att få dit torkar motorn och allting. Får ju sitta här fast på andra sidan då, här inne någonstans och försöka få till det snyggt så att det ser. Ska du köra sånt som de har på hot rods och sånt att du kör för hand eller? Jo, här uppe kan man ha en sån liten. Så det är väl det som är, och det är ju så här, det är ett rätt tråkigt alltså fix, det har man gärna dratt sig från att göra, men det är dags nu att göra det, nu är jag klar med luckan då. Mm. För när det är färdigt sen, då vet jag ju, ja, men det kommer funka, det kan funka, det kan funka, då kan man ju gå vidare sen med kanske med buren och allt sånt där då, så att, ja. Och verkligen få fast den där jag vill ha den, för fronten är jag inte super orolig för, jag har dratt bak här hjulhuset, ja, en sån bit. Nu är den bara, den är inte exakt den ska vara, bara den är bara dit häng nu. För det blir ju ett lite mer överhänge fram, just för att kylaren och inte coolen sticker fram ganska mycket mer än vad det är original. Original är ju bara jättelite så. Men om man kollar typ på en 240 säger vi, så har de ganska stort. Ja, det sticker över, ju fram med över, ja, så, och det tänker man inte på att det är så fullt, så jag tror det här kommer bli rätt bra med. Så får jag försöka bygga ner det snyggt så att det blir, ja, så att det ser, man tänker på det så. Det enda som jag är lite orolig för att man kommer se, det är att den är så lång framflyttad här då, men jag tror jag får ihop det på något sätt. Alltså du hade ju satt dit en bit lite hårdare och så ett tillfälle, och då tyckte jag när man kollar från håll och allting och just hur du har byggt hela, så tycker jag ändå det såg bra ut. Det såg vettigt ut om du jämför dem med 240 och sådana saker, och det blir den här nyhetskänslan på något sätt, för att nya, det är ju så liksom. Ja, och sen kommer ju stötfångaren kommer ju här på något sätt, ska göra, sen kan man ju, för den formen kanske kommer sluta här nere, då kan man göra den kanske lite mer så att man försöker ljuga bort det här lite grann. Ja, och sen just får man försöka, värsta fall får man kanske flytta bak lampan lite, eller man får försöka. Ja, vi får se. Jag får göra det som krävs helt enkelt. Men jag hittar ingen annan lösning på det nu liksom. För att flytta fram karossen mer kommer ju bara se dumt ut. För nu är den redan framflyttad ganska långt utan att man tänker på det så mycket. Så att jag tror det här är precis rätt läge. Mm. Så. Och sen är det ju egentligen bara inte coolen som är i vägen. Visst, nu kan den flyttas in ganska långt. Den är ändå ganska stor och maffig. Så jag tror det antingen om jag använder den som är då och försöker dölja den, vet, kanske stötfångaren, eller så här, försöka få till det snyggt så. Eller om jag försöker hitta en vad heter de? En vattenintercooler. För då kan man ha en liten. De kan ha mycket mindre, vet jag. Jag ska nörda ner mig lite där och se hur man tänker när man räknar ut det och sådär. Ja. För att se om det fördelar och nackdelar, om det är värt eller inte. Mm. Sen har jag sett vissa som kör med att man kopplar in en vattenintercooler, måste det vara, till AC:n på bilen. Och det finns massa coola. Det är ju spännande. Ja, så det får ju bli, ja, det finns ju lösningar för det tror jag. Så det är jag inte så jätterolig för just det här. Nej. Det, jag tror faktiskt du. Så det lyckas bra. Jag kommer bara, ja, som sagt, se att det ser okej ut, så linjerna stämmer och så. Sen kommer jag nog inte göra så mycket mer här innan karossen sitter fast där den ska vara. Ja. Tror jag, för jag är så pass säker på att den sitter så pass högt upp nu ändå, så att huvuden och allting kommer ju passa hur jag gör. Annars kan det vara om karossen är för långt ner och huvuden kommer, och kanske huvuden tar i, så måste man böja upp huvuden och se ut som att den är uttöjd. Men jag tror att jag har utrymme för att få till att rätta linjerna nu liksom, för att det ska bli bra. Tror du med? Ser bra ut i alla fall. Ja, vi jobbar ju på det att det ska se bra ut i alla fall. Ja. Så, ja. Ska vi säga så för den här gången? Ja,
Glöm inte skriv, det kan vi säga, glöm inte skriv på de här två Elmia-biljetterna som vi ger bort. Kan ni fortsätta? Vi drar ska kommentera i... någonting och skriva bara ja, varför ni ska ha dem och vad ni gillar med boråsarna eller inte gillar. Ja, men skriv, det är kul att kommentera allt ni kan om bygget här, tips och tankar och ja, och så ställ frågor till SFR för att det finns ju fortfarande chans för det. För han kommer ju se om det är nästa gång eller nästa gång. Det blir skjuter upp hela tiden, men det är det jag som sagt, jag ändrar mig hela tiden hur jag vill ha det med saker och ting. Ja, sen får vi ju, alltså det är jättemånga som skriver och vill se det här hela tiden, men vi kan inte, det är inte jättekul att visa när det inte hänt så mycket och sånt heller, utan man får ta det successivt och allt sånt. Men det blir kul när han kommer. Men det kommer och bli bra till slut. Ja, det är kul allting. Så det är vi positiva till. Ja. Så att, ja, ni får ha en trevlig helg så länge. Ja, glöm inte gilla, prenumerera. Och allt sånt där. Ta hand om er och ha det superbra.